Välkommen till dagens videokurs, ska vi kunna kalla det för. Idag tänkte jag måla ett motiv från Malta, en bild jag tagit. Och jag kommer förändra den lite grann, men den är rätt härlig den här. Den har mycket grejer som brukar bli rätt fint i akvarell. Dels har den en väldigt ljus sida längst bort där, och sen har vi en väldigt mörk valv där. Och sen kan man också observera att det är varmt och kallt. Det är väldigt varma färger, den här valvet och lite längre bort. Och den här vänstersidan och golvet har lite kalla färger. Och det är väldigt bra att separera det i bilden så att det blir väldigt harmoniskt att man delar upp det på olika delar på så sätt. Så vi har en ljus sida och en mörk sida här nere till vänster. Och sen har vi då en varm och ljus sida längre bort och även varm och kall här. Så vi ska försöka rita lite sådär. Jag ska bara hämta en blyertspenna. Ska vi skissa upp det där snabbt. Jag ska också möblera om lite här också. För att den här personen som i mitten där är inte så rolig att placera här. Jag ska flytta den personen och göra två personer till och med, tänkte jag, till höger där istället. Tror jag blir bättre. Och den här till vänster, den ser man ju knappt mot de här personerna som är längre bort där. Man ser bara benen på den. Och den personen tänkte jag då kanske göra lite ljusare eller mörkare mot folkgruppen där. Så att den syns lite bättre, den personen. Så vi börjar med den här vänstersidan. Här går det faktiskt rakt ner bara. Ungefär så där. Sen har vi då horisonten ligger ju ungefär inte i mitten utan den ligger lite nedanför mitten. Här människorna står där någonstans. Valvet börjar här, går upp. Ungefär, den består av två delar. Då. Ett del som är lite närmare så. Och så har vi en till som är lite längre bort. Och den är ju smalare där eftersom vi ser tunneln lite från sidan så. Så blir den ju bredare där än vad den är där. Och det får vi inte missa. Så det valvet kanske ser ut något sånt här. Jag ritar upp väldigt snabbt de här stora ytorna. Ser ni det? Jag sitter inte bara och tecknar noggrant på en gång här. Så att man får dit kompositionen bra på så sätt. Där har vi valvet. Jag har ett fönster här. I mörkret där. Den personerna tänkte jag placera här då. Och då kan ni se att huvuden är på samma höjd. Även den här personen som står här har huvudet i samma höjd. Den personen, och även de där borta. Så att huvudet kommer hamna då. Jag kan ju rita hit de här. Här kommer jag en grupp med massor med människor. Det kan vara jättekul att ha så här. Ungefär där. Och då har vi då personer som jag tänkte ställa här. Har vi en person här. Har vi huvudet där. Jag ritar inte heller personerna sådär jättenoggrant utan det får jag måla på sen. Där har vi en person till. De kan gärna luta sig lite mot varandra där som ser ut att hänga ihop. Där har vi dem. Och så den här personen som är på väg bort här, den ska vi placera här då. Han har vi då här någonstans. Det här tror jag blir bra. Sen har vi lite reflexer från de här. Vi har den här valvet går ner ända hit tror jag faktiskt. Sen har vi lite lampor där och två av de där lamporna är väldigt fina. De tänkte jag faktiskt dra ut lite grann så de syns bättre. De där två. Den andra lampan kan vi också här så vi får det blir lite struktur där. Och det här är ju någon typ av en maltesisk balkong. För ni som känner till det så har de väldigt mycket sådana balkonger på Malta. Den ska inte göra så tydlig för den är inte så viktig tycker jag. Den ska vara rätt diffus där borta. Och sen har vi lite hus här borta. De är ju väldigt bleka de här. Man kommer knappt se dem där tror jag. Det är lite mörkt upp där. Har vi lite mörkt. Sen är det ett skyddsräcke här. Det är någon avskärmning de har. Den kan vara kul att ha med för det var en väldigt fin skugga på den som var sned där. Så den tänkte jag ha med där också. Fortsätter det avstängt. Så, och sen har vi ljuset som kommer in. Det kommer lysa upp här. Kommer passera de här två personerna ända hit bort kommer ljuset gå. Ungefär sådär. De där ska inte vara något sånt där kan det. Jag tror det här kan fungera som en skiss faktiskt. Den där har vi ett litet mörkare parti på den här valvet här. Här har vi lite detaljer jag ska göra också. Vi har
lite krusiduller på det här valvet där. Nu tar jag 2 delar den där. Ja, det här gröna, det kommer bara se konstigt ut om jag målar dit den där gröna fläcken där, växten. Det är kanske bättre om man placerar ett träd om man vill göra det. Det är ett träd där borta istället. Nej, jag tror vi skippar det gröna. Det kommer att se bara konstigt ut om vi gör en grön grej där. Nu ska vi lägga på ett första lager färg. Och och det ska vara rätt mjukt det här första lagret. Så då brukar jag ta och spraya lite här bara. Blöta pappret lite grann så då flyter det ut lite bättre. Och nu ska vi komma ihåg, viktiga nu är att verkligen göra ljusa färger här. Och ja, det är väl det viktigaste, att man inte bara målar med samma styrka över hela bilden här. Det är ju mycket ljusocker här, vad jag kan se här borta. Så vi lägger på. Det här, det ni gör nu är inte så himla viktigt egentligen. Att man... Nu slutar jag prata för jag börjar koncentrera mig på att måla här. Jag ser att det byter lite färg här, ni ser det? Den blir lite rödare bort över här. Lite varmare här. Jag byter lite färg eftersom jag målar på här. Här är faktiskt ett väldigt ljust parti. Och sen om ni försöker jämna till det lite grann. Du får gärna flyta ihop när ni gör det här. Det gör ingenting om... Nu kommer ni ihåg här att när ni målar... Här ska det vara väldigt ljust. Då har man nästan bara vatten när jag målar här borta då. Nästan lämna vitt här borta till och med. De här maltesbalkongerna är ju faktiskt lite gröna så vi tar lite försiktigt grönt på dem. Väldigt lite. Jag vill inte att de där ska vara för kraftiga där. Nu börjar ni se när jag kommer ner här nu så börjar det bli lite varmare eller lite kallare. Den här färgen där börjar ju faktiskt bli lite åt det kallare hållet där så jag tar lite cerulean i färgen här också. Lägger på lite sån färg. De här ska bli rätt mörka personer. Jag kan faktiskt måla över dem så här. Sen kommer vi ner här. Jag tar och byter lite en annan blå färg här då. Lite kallare. Här tar vi ännu mer. Så ni ser att det går rätt fort här. Och jag lägger på. Det är ju inte så noggrant det här hur vi gör det. Det ska ju vara. Det här är bara ett första lager. Så att det viktiga är att allting flyter ihop så det inte blir olika partier med olika färger här då. Här är det ett ljus kring honom. Vi gör lite mer mörkare där. Ännu mörkare. Allra mörkast där. Och sen går vi uppåt här. De här grejerna ska vi måla. Det är ju nästan lite, faktiskt ta lite lila i färgen här faktiskt ska vi ta. Det är ju alla möjliga färger här. Så kommer vi upp. Den här lila färgen är den ljusaste partiet som vi ser det. Jag kommer måla på det mörka sen. Jag tror faktiskt det här räcker som en start. Så nu ska den här få torka. Det gör jag i solen här borta. Ja, nu har vi torkat den här bilden. Jag hör på ljudet att den har blivit lite torr. Färgerna har bleknat lite grann. Men ni kan klart och tydligt se den varma sidan där. Och jag har den kalla sidan här. Jag har den ljusa sidan här. Och det kommer väl bli en mörkare sida här. Mycket av det här kommer vi måla över nu. Men jag kommer ju låta den här lila strimman ligga kvar här. Mycket av marken här kommer att vara kvar. De ljusaste partierna på väggarna kommer här. Den kommer ju lite mörkare på det här nu. När man målar så är det viktigt att man inte målar där och målar lite där och målar lite där och lite utan försök måla färdigt
partiet så här och så går man ner över bilden så här. Jag har inte så många penslar. Jag har de här stora och den stora här har vi en washer och sen har jag en lite mindre sån. Sen har jag en lite spetsig pensel och så har jag en lite mindre för någon liten detalj sådär. Just nu kan jag köra med den här lite stora här. Jag tänkte börja där uppe med det här, den delen här som ligger där och den är ju väldigt mörk där uppe. Så jag tar och blandar fram lite. Jag har paletten kan ni se också. Jag har en varm del i paletten här. Jag blandar mycket röda färg. Här har en liten kallare färg och här har en lite också där jag blandar färg. Men några mer ytor har jag inte att blanda på här faktiskt. Jag tar och blandar fram en väldigt mörk färg tror jag blir bra här. Där borta är ju väldigt mörkt. Ner här då. Och sen har vi, jag tycker det blir lite rödare när den kommer upp där. Och sen har vi väldigt mörkt in i hörnet här. Jag kör med burnt sienna när jag mörkar ner här då. Och vill jag ha den ännu mörkare så kan jag faktiskt ta lite ultramarin i den också för jag mörka ner den ännu mer där. Så vi får det där hörnet bli fint där. Sen har vi ett mörkt parti på den här också. Jag tar och lägger på det här på ovanpå bara. Medan det fortfarande är lite blött så kommer det förhoppningsvis flyta ihop dem där så det inte blir så skarpt den där. Vi har även ett mörkt parti där borta men det är lite mer ockrafärgat faktiskt. Lite ockra på den. Så gör vi den där delen av varvet också. Så, tror jag kan räcka. Här går det lite uppåt. Lite streck upp och så där. Lite lutt där uppe också. Den här väggen kan jag faktiskt måla på här. Ner över här också. Lite mörkare. Och det här. Den här väggen är också lite ljusare där än där. Och det är ju viktigt att man får fram det. Ännu mörkare. Så tar vi lite. Så nästan blir den här ljusaste färgen där så att jag får den närmast där. Nu får jag ta en mindre pensel tänkte jag, den här för att få fram detaljerna där borta. Här är ju lite, här får man ha väldigt tjockt med färg. Det ska synas någonting. Inte för mörkt heller vill jag ha det där. Nästan lite ljusockra istället där. Nu vart jag koncentrerad och tystnar jag igen. Ser det? Hör ni det? Här har vi den. Sen har vi mer detaljer här. Går ner lite där. Det är ett litet snett här också. Det här är, får man tänka när man målar akvarell att man tänker vad är det jag vill göra, det där tror jag blir bra och sen gör man det där strecket snabbt. Helst ska man bara göra det en gång. Nu gjorde jag det 2 gånger. Men gör inte det ni. Inte gör för många streck på varandra. Sen går det rakt ner igen. Sen har vi det där mörka partiet här. Den här kommer ner här. Och så bildar en liten knicks där. Det är faktiskt ett mörkt streck rakt ner där. Så hela vägen ner där. Det går ett litet streck här också. Lite snett. Det kan vara rätt härligt att ha det där för det är lite perspektivstreck där. Så. Fönstret kan jag göra nu.
Och då kör jag det. Det är inte svart. Det är lätt att man tror. Det är väldigt mörkt för att så målar man svart. Utan ta den här samma färg som jag har tidigare. Fast lite kraftigare bara. Och man får inte göra det för man ska ju lämna lite till åskådare att bedöma också. Så att man gör inte för mycket. Sen kommer vi ner här. Vi kommer ner mot... Det var rätt fint. Det har varit en liten skarp gräns mellan din... Jag mjukar upp den där lite grann. Det blir så när det torkar så får man lösa upp lite. Jag vill inte ha några skarpa gränser sådär. Jag försöker få bort den där gränsen. Vi kommer ner här. Här kan man faktiskt ana lite. Skulle man kunna lägga in några stenar sådär. Så man får lite känsla för den här limestonen som är där. Det får inte bli för mycket av det. Så, jag tror vi lämnar den där partiet sådär. Jag kommer ner på den här avskärmning vi har. Den är väldigt blek och då kan man köra nästan lite dry brush på den. Skimra som det också heter. Man tar en rätt torr pensel. Antingen kan man dra mot penselns riktning. Då får man också en sån effekt. Eller så kan man dra väldigt snabbt så här. Då får man faktiskt fram en sån effekt. Jag tar och lägger på den här skuggan. Den ska vara rätt ren i färgen. Här har vi den. Den blir lite kallare när den kommer ner här. Så att den är inte enfärgad den där utan den är lite kraftigare längre ner där. Då är den lite kraftigare där uppe faktiskt. Jag har en till litet staket där också. Här är en liten bit till. Ja, jag tror det får räcka så. Vi kommer fram till personerna. Men innan jag gör dem ska jag se till att bakgrunden bakom dem är helt färdig. För jag tänkte måla dem nämligen ovanpå. Så jag tar den här större penseln igen och ska faktiskt göra det lite mörkt. Det är väldigt mörkt i hörnet här nu. Tar jag lite ultramarin och burnt sienna. Blandar med varandra så får jag en väldigt mörk färg där. Späder jag den lite grann här med vatten och det blir inte helt... kan vara bra med en liten lila färg där också. Det ska inte göra för mörkt för det ska ju faktiskt vara på lite... Man ska ju se deras reflex i marken här också. Jag tror att göra hela marken här nu först innan jag gör de där. Lite mer... Tar jag lite... Phthalo Blue har vi här. Precis som jag hade tidigare. Nu försöker jag överdriva den här skiftningen som är där. Att det är väldigt varmt. Lite vatten kommer här också. Kan vi ta en. Att det här vill jag ha den här ljusa kvar. Men sen vill jag lägga på en... här så tar vi ännu mörkare. Där. Försöker få en något sån här jämn övergång där. Nu när vi ändå håller på med det mörka kan jag faktiskt ta... Det här hörnet är också väldigt mörkt. Fast lite blåare då tar vi det. Så. De där ska helst vara torrt nu när jag gör de här personerna. Så jag tänkte faktiskt vänta med det. Men däremot skulle jag kunna lägga dit reflexen. För den ska inte vara så himla skarp. Så det här är lite märkligt. Man målar dit reflexen av människorna innan man gör människorna. För jag har ju benet kommer ner där. Så vi har en reflex där. Så vi har ett ben där och ett ben där. Så nu blir de lite lika de här. Så att vi drar ihop dem där ner till.
De inte blir så... De där ska man helst inte göra så mycket mer. De blir bäst som de är. Här har vi också reflex från hans ben där. Ta och gör dem också. Får väl lite kraftig färg så att de brukar blekna i... Det var lite för blött där, ser jag. Så vi lämnar det. Vi går och målar den här väggen upp här nu så länge. Jag ska ändå ha den mörka färgen här då. Här är lite mer lila, burnt sienna, ultramarin. Mycket pigment, inte så mycket vatten. Då får man en väldigt mörk färg där. Här kan vi dra hela vägen upp. Så. Sen kan vi lämna en liten grej där. Nu tar jag och byter färg. Jag tar lite mer umbra i den där. Den där. Här kan vi faktiskt få flytta ihop det lite grann. Lite mörkt där uppe. Måla över det där. Jag ser att det blänker lite grann i, så kan det gärna få vara kvar där uppe. Det är ju lite så när man målar att man behåller det som blir bra och det som blir dåligt målar man över. Så håller man på tills målningen är färdig. Så. Vi får hitta på någonting här och istället för den där gröna muren där. Lite för mycket när jag gör lite skimmer över det också. Jag tror det ska vara mörkare här uppe, ännu mörkare ska vi ha där. Det får inte vara för lika hela vägen så, utan den ska ju variera sig lite grann. Lite för, jag skulle vilja ha den lite rakare. Ta en mindre pensel och jag vill inte få den där, det ska vara en väldigt rak känsla över det här. Det är svårt det där pappret är så guppigt. Ja, vi lämnar det så där. Vi kan gå på det där sen när det har torkat med ännu mörkare lager. Vi ska göra de här människorna där borta och husen där. Då tar vi väldigt svagt med någon blå färg lägger jag på här. Försöker göra dem där. Det är nästan bara vatten när jag målar det här nu och det kommer att blekna ännu mer sen när det torkar det där. Det kommer nästan att försvinna det där. Det är lite mer. Det är en liten skugga snett över väggen. Det kan vara kul att ha kvar den. Så jag tar den här. Nu kommer vi ihop med den här maltesiska balkongen här. Den får vi lätt att man gör den för tydligare nu, men vi ska göra de här nederdelen på det. De där sticker bara ut som små krusiduller i nederdelen på den här. Här är lite mörkare här. Väldigt försiktigt gör vi de där. Inte vara för mycket här inte. Så, och sen är det ju lite streck här. Nu försöker vi köra lite skimra på dem igen. Jag tar lite en väldigt torr pensel. Ni ser jag har en svamp där som jag torkar upp på. Och så gör vi de här tunna streck sen. Jag ska bara markera att det finns något som försvinner bort där. Översidan. Då det räcker som en maltesisk balkong. De här människorna ska vi göra nu. Och då är ju sitta och pilla och göra dem är ju rätt jobbigt. Så jag tänkte göra så att jag kladdar lite så här bara. Med penseln så här. Där. Lite huvuden där det var så.
De är lite blåare ner till kan vi göra. Lite ben har de där. De står ju i skugga faktiskt de där. Så att så vi lägger på lite färg. Men innan det är torkat jag lägger på färg på vissa här nu. En del är blåa. En del har lite rött i sig. En del kanske lite gult också. Ja, vi tar lite och flyttar ihop dem lite mer. Lite kraftiga på ena sidan. Jag tar en liten tuss här och suger upp lite på dem också. Den här var lite skarp. Man kan lösa upp det med lite vatten så får man bort den där skarpheten på dem också. Det är ju en liten, de står ju lite på en mörk mark de här, så vi gör en liten skugga där redan så den flyter ihop med människorna. Jag lägger det lite mörkare på vissa ställen så att det blir för platt här. Kanske något litet ansikte ibland där också. Det där fungerar som en grupp människor långt bort. Sen kommer ju den där personen ligga på där också så att det borde ju inte. Det vi kan göra nu är ju då, här är ju torrt nu, där kan jag ju lägga på det där mörkare jag ville ha där uppe. Nu ser ni, nu sa jag ju att man skulle inte måla lite överallt utan man skulle försöka måla färdigt. Men ibland måste man låta det torka. Man kan inte måla på för mycket. Ja, där har vi det mörka, det får vara så. Nu kan vi ta de här lamporna där. Då tar jag också en väldigt torr pensel. Kan man kunna köra en mindre pensel här också, men jag tror faktiskt jag ska kunna köra med. Jag testar lite här. Den ska vara riktigt torr när vi gör det där. Mycket pigment. Vi kör lite upp här. Ja, det har varit för dåligt. Jag vet inte om vi får göra det. Så. Och den lampan här. Och sen har vi den där. Så har vi den där. Trattformad den där. Så där ser den nästan ut. Ja. De har varit lite lika de där. Vi tar och kanske gör lite grönt i de här. Den bryter mot den där som är lite mer blå. Ja, vi lamporna där. Då kanske vi kan ta och göra det här. De här personerna kan vi göra, för nu har de torkat. De är ju rätt att man tar personen som står där, så ser man att han ser nästan svart ut, den där kvinnan som kommer och går där. Men man ska inte ta i svart, utan eller jag tycker inte att man ska akta sig för det, utan gör dem lite ljusare ändå. Vi kan ge dem lite färg här. Vi kan ge dem lite färg i ansiktet. Frågan är att jag tror faktiskt att de ska gå bortåt, för det är ju, de är på väg mot den här folkgruppen. För de är en samling där de guidar runt här i Valletta som det här är, ska de guidas runt, och därför är de på väg dit för att samlas där. Vi skulle kunna ha en liten skylt. Någon där borta kan de. Det är en ansamling. Det står gruppen ska samlas här. Vi ska se om vi kan lägga in en skylt. Här kan vi en skylt. Ja, där är gruppledaren. Samlas här. Men vi ska göra rätt mörkt ändå. Och människorna är ju svårt att få till. Och de blir ju rätt stela och så här också. Men det gäller att låta det vara. Här har vi ena personen. Den andra har lite mer rödare hår. Där är den. Sen har vi då en... Jag undrar om den här ska få en blå
tröja på sig. Det är lite mörkare. Här har vi den. Nästan så att det är så mörkt den här tunneln så att även håret blir lite mörkt där. Armbågen ut där så. Och sen har vi benen. Det har en väldigt mörk färg. Och då gör jag också lite skimra som det heter. Ner mot min reflex som är där. Den får räcka så. Den andra personen ska vi göra lite varmare tänkte jag. Ta en liten varmare färg där. Vi kan till och med ta riktigt. Jag tänkte faktiskt att det skulle kunna vara nästan så att det lyser lite. Den där kvinnans röda klänning lyses upp av ljuset där. Jag måste mörka ner den. De ska sitta ihop lite grann. Så vi henne. Och så har vi också benen på den personen. Lite skimra på dem också. Ja, de funkar där. Nu ser ni den reflexen där också funkar ju rätt bra som jag gjorde tidigare när det var fuktigt. Men de där får vara väldigt kontrastrika och skarpa. Ja, vi kan låta det där vara så. Vid den här personen ska vi göra också. Tittar man noga på den så ser man att han har faktiskt en randig tröja. Ja, det här är ju det varma. Man blir ju varmare med personen. Den där personen ska vi göra rätt kall. Så jag tar en liten Phthalo Blue här. Och gör hans kropp först här. Då. Den ska vara lite mörkare ner till tycker jag. Jag lägger in lite dutt. Han får sitta ihop med den där delen. Han har också lite hår på huvudet. Han går lite krum den där personen. Man ser inte så mycket av huvudet på den där. Och så tar jag över benen också. Tar jag riktigt mörk färg. Han har ett ben i luften där. Han har ett ben. Så. Och så ett ben. Så. Det ser ut som att han är i rörelse där. Den där reflexen jag gjorde på den personen försvann där. Och då kan man göra så att man kan ta en större pensel och den är ju viktig den där reflexerna ner där. Så att jag blöter lite här. Faktiskt. Innan vi gör något mer där. Får det suga in lite grann där. Får jag lägga på dem igen faktiskt där. Jag ska också lägga på lite skuggor här sen också. Men det får vi se. Men det här partiet fungerar bra. Lite limestone där. Personerna funkar. Lite mörkare där. Toningen upp här. Vi ska på med några skuggor som går över här. Så det kommer att skilja sig lite grann där. Den där väggen funkar också. Vi tar och lägger på lite reflex från den här personen här nu. Den här går rakt ner. Och den andra lite ovanför så. Nu vart det lite för svart där. Ja, det funkar så. Nu ska vi ta och göra på några skuggor som är över här nu också. Jag tar lite Phthalo Blue här och lite svart har jag blandat i. Skuggor bör man helst bara göra ett. De ska helst bara vara en gång. Får inte göra dem flera gånger. Då ser det tokigt ut. Så att jag tar och drar några. Nu målar jag över dem där till och med. Ja, ja. Ska vi ha en skugga till där också så. Det blir lite för mycket. Det här är ju... Ja, så. Det får vara så där. Nu försvann den där mörka tonen. Så att jag tar faktiskt innan det där torkar och lägger på lite kraftigare här. Jag går uppåt där så. Då kan jag ta och... Nu blev det ju... Tappade ju den där reflexen som man hade där. Så att den får vi fylla igen då.
får vi göra om den. Så. Det som är kvar nu är behöver binda den där lite mer med personen där, så vi ska faktiskt ta och dra ner den där lite till. Dit ner. Så. Det har varit lite svagt den där synskan. Så. Vi ska den randiga tröjan, för nu är det där torrt, så kan vi faktiskt lägga på den där randiga tröjan. Så jag tar en väldigt mörk färg nu. Ja, mycket pigment har jag nu i penseln här. Vi ser hur den ser ut den där, den har en liten... Ut på armen där också, lite randigt. Det är fint. Det man kan göra nu är ju att man lägger lite highlights på för att förstärka vissa ljusa ytor. Här behövs det inte, för de har blivit så, de är så ljusa mot henne. Men den där personen tror jag ska få lite extra ljus. Sen ser jag blyertsen syns igenom där. Också något man kan fixa med ett suddgummi. Om man brukar sudda bort blyertsen. Ja, där den, för det mesta kan den få vara kvar. Men den här kan vi faktiskt sudda bort. Lite tydlig där. Och samma sak med lamporna där. Den där kan vi tunna upp den där linjen lite. Den där linjen var ju synd jag ritade. Man ska inte rita lite skugglinjer. För de är ju inte... De är viktiga, att skuggorna ska ju faktiskt vara helt rena. Det är inga streck kring skuggor. Det där. Så, då ska vi se. Då ska vi ta fram lite vitt bara. Var försiktig med det här, inte för mycket, men jag ser att man ska lägga lite där, ska vi ha lite där. Nej, räcker det. Då är det bara att signa här då. Det är för blött att signa, men det får jag senare. Ja, hoppas det var lärorikt. Ljust parti, mörkt parti, varmt parti, kallt parti. Det är väl så jag skulle vilja förenkla det när man målar akvarell. Dela upp det så inte måla med allting överallt. Absolut inte med samma styrka överallt, för då blir det bara gröt av allt. Och målar ni varmt och kallt blandat över bilden, det blir också gröt. Så försök dela upp det på det sättet. Ja, lycka till med det här försöket.